Vi svenska jägare, vi åker ju mer och mer utomlands och jagar. Och det är Polen och Tyskland, Rumänien och ja, alla möjliga olika länder. En del av oss åker även till Afrika och då kan man behöva lite grövre kalibrar än vi använder till vardags här hemma. På många ställen är ju 375 Holland den minsta kalibern du får använda. Och i vårt sortiment så har vi till exempel då den här som är den mest klassiska man kan tänka sig. SACO 85 Safari är det här. SACO 85 Deluxe Safari till och med. Vad skiljer då den här SACO 85-an ifrån ja, en vanlig huntermodell till exempel? Och den här är ju mycket, mycket mer genomarbetad in i minsta detalj. Bara som en sån liten grej som ja, rembygelfästet bak i kolven, det är så snyggt. Det är mycket bättre valnöt, finare valnötsbitar som man har valt ut. Det är höglanspolerad pipa. Det är en ja, kvartsbången här är lite bearbetad också, fina öppna riktmedel, höglanspolerat. Det är jättevackert. På den här har vi inte ett löstagbart magasin utan det är en ledad magasinsbotten. Man har även gått och tagit den klassiska SACO och nätskärningen som man ser på lite äldre modellen här med de här klassiska taggarna här. Den här är kamrad i 450 Rigby. Och det finns även då andra varianter på det här. Det är baserat på SACOs XL-låda. Tycker man att den här kanske är lite för fin, man är lite orolig att man ska, ja, det blir mycket slit och släng när man är ute och jagar, så kan man titta på den här till exempel. Det här är SACO Brown Bear. Den här är kamrad 416 Rigby. Och den finns även upp till 500 Jeffrey om man skulle vilja ha det. Laminatkolven gör ju bössan väldigt oöm och den är vädertålig på ett annat sätt än valnötskolvarna är. Det är en vanlig blonerad pipa som är matt istället för den blanka safarimodellen. Rejäla öppna riktmedel och även här då rembygelfästet runt pipan istället för att den sitter fäst i kolven, vilket gör att det är otroligt mycket starkare infästning än på de vanliga modellerna. Även den här modellen då har en ledad magasinsbotten. Lösgöringstangenten här sitter på utsidan av varbygeln. På Safari-modellen sitter den inuti varbygeln. Det som skiljer de här åt det är ju då materialval och ytbehandlingar och annat. Rent precisionsmässigt och funktionsmässigt och så vidare som är precis lika bra. Vill man ha något som är helt oämt som man inte behöver vara rädd om alls? Brown Bear, alla dagar i veckan. Vill man ha det bästa som finns, det snyggaste som finns? Safarin, ingen snack om saken. De här bygger som sagt på XL-lådan i SACO 85. Vill du veta mer om SACO 85, funktionalitet och allting sånt här runt omkring så kan du klicka på länken här bredvid. Och så hittar du filmen där vi beskriver allting om SACO 85.